Tjena och välkomna tillbaka till IK Sleipner. Och ni ser det framför er, ni ser det framför er. Vi har inte förlorat en match sen vi senast sågs. Ingen är förvånad längre. Och vi ser så bra ut. Jag kan inte tänka mig att vi ska tappa det här. Men det är en viktig match i kampen om upplyttning nu direkt. Och det är Östers IF på hemmaplan. Tänk inte göra annat än att bara hoppa rakt in i matchen. Men först, prenumerera på kanalen om du inte gjort det. Det är så nära 1000, 931 nu. Kan vi nå 935? Jag vet att du vill klicka på den här knappen. Bara tryck på den. Tryck. Och så hoppar vi rakt in i den här första matchen. Tyvärr är vi lite trötta från vår svenska cupen-möte mot Umeå. Jag ville verkligen gå till gruppspelet. Inte schabbla bort någonting där. Det är goa pengar, möta lite bra lag och så. Men laguppställningen är fortfarande ganska stark skulle jag säga. Det är Andersson i målet, Vångal och Värme eftersom Jusic är skadad. Han är nog skadad resten av säsongen och han kommer lämna oss, tror jag, efter säsongen. Så att han kanske gjort sin sista match för IK Sleipner, vilket är lite tråkigt. Svante Karlsson, Vendin Tomasson, Varela, Filippa Andersson, inga konstigheter där. De känner ni till vid det här laget. Jaula, Bilgek och Lindén med Sergel på topp. Vi har Josef Erabi på bänken tillsammans med Abdi Hakim Ali om vi behöver förändra anfallsspelet lite. En position där vi är lite svaga, det är offensiv mitt. Vi har lite skada, lite avstängningar och så, samtidigt som vi har ändå tre positioner på det här offensiva mittfältet. Så vi hade behövt ha kanske två offensiva mittfältare till för att ha riktigt bra bredd. Men vi får göra det bästa av situationen. Jaula kommer in och jag tror att han kommer göra det jättebra. Lite för snabbt för min smak här. Så vi slöar ner tempot lite och det ser ut att vara tidigt läge till något av lagen. Bilgek, Sergel, Filippa Andersson, jättefin boll ut till Vendin Tomasson och det här är drömliv. Lindén ute på vänsterkanten, kan inte få in inlägget. Och istället kan Östers IF eventuellt, vilken nick av Svante Karlsson. Och nu kommer Noel Sergel som är fri. Och Noel Sergel gör sitt sjunde mål för säsongen och det är faktiskt så. Det kan jag nog, breaking news är att Noel Sergel tror jag har gått med på att lämna oss efter säsongen och gå till Varbergs Boys som spelar i Allsvenskan. Jag hade inte mycket att säga till om. Och han har varit ganska skadebenägen under säsongen. Så att även om han har gjort ett par mål och sett bra ut så han är inte oersättlig. Så att jag valde att inte sälja honom direkt utan vi har honom till slutet av säsongen. För jag vill inte riskera någonting nu när vi håller på att gå upp. Här kommer dock Östers IF, det känns som en straffsituation. Jag har spelat FM länge nu. Det kändes som straff innan den var straff. Och se Johansson, Carl Johansson kommer kliva upp och sätta straffen tyvärr direkt efter vårt ledningsmål, vilket är tråkigt. Det är onödigt, vi brukar vara ganska bra defensivt. Östers IF är ett bra lag. Så att det är klart, de kommer vara bättre än många andra lag på att anfalla. Här kommer Östers igen. Och det ser lite läskigt ut här. Kan vi nicka bort den? Kan vi kontra? Noel Sergel är där och han har varit pigg i matchen. Och han hittar Lindén, blir tacklad. Den går till Lindén. Här har vi eventuellt bra anfall. Svante Karlsson på högerkanten som har väldigt fint inlägg. Hittar Jaula som slår in den till Lindén. Men Jaula är offside. Du måste göra bättre där. Det verkar vara en spännande match. Lite böljande åt båda hållen. Inte så jättemycket skott och sånt. Men det märks att det är en match med mycket spänning. Och den där nicken är aldrig nära på att gå in. Jag känner att Daniel Andersson hade haft den om den hade varit på mål. Men Jaula har varit pigg ut på högerkanten idag. Vendin Tomasson, Varela, Filippa Andersson finns en jättefin yta. Där kommer han till Jaula och vilken boll från Filippa Andersson. Och det tyvärr väldigt synd att Jaula inte kan avsluta det där. Han har ändå ganska bra avslut. Så jag hade förväntat mig lite mer där. Men Filippa Andersson, vilken säsong han gör. Från förra säsongens ganska besvikelse till säsong. Så har han nu när han kommit tillbaka på lån och gått till Hammarby permanent. Så definitivt en av våra bästa spelare. Faktiskt så att lite den går tillbaka till Lindén som hittar tillbaka till Noel Sergel. Och jag kommer i mitt huvud tänker jag att det var meningen Sergel att nicka tillbaka till Lindén. För att han kände att han inte kunde riktigt få den på bollen. Så det är en liten väggpass där. Ja. Han ser honom. Och Lindén med ett direkt inlägg till Noel Sergel. Vi kommer gå lite mer defensivt nu bara. In till halvtid. Försöka hålla det. Och sen går vi upp på lite mer positivt. Direkt efter halvtid.
Så jag kommer säga att jag är nöjd. Det ser bra ut. Jag visade inte hur tabellen var. Jag glömde det. Jag var så taggad på att komma in i matchen. Men vi kommer gå upp i positivt nu igen. Försöka eventuellt göra 3-1. För då får vi lite breathing space. Men just nu ligger vi ligger på 49 poäng. Och Jönköping som ligger på en tredje plats. Alltså vi på en kvalplats ligger typ 10 poäng tyckte jag det var. De verkade tappa en ledning. Eller något liknande. Så vår uppgift är klar. Det är bara att hålla den här ledningen. Förhoppningsvis göra ett mål till. Jaula, kom han förbi på kanten. Kommer förbi en. Kom förbi nästan två. Men får tillbaka till Filip Andersson. Jaula, ska han göra mål? Ska han göra mål? Den styrs på en försvarare. Och Lindén är på bortre. Men han kan inte få in bollen i nätet. Och Östersia frensar bara bort den. Vi ser otroligt bra. Vi ser ut som att... Vi vet vad vi gör. Jag kommer sätta in Josef Rabbe nu. Han har gjort bra insatser under säsongen. Och jag tror att hans lugn men också slit skulle kan vara bra i den här situationen. Sätt också in Vidén. Lite mer av en defensiv spelare med bra arbetskapacitet och ledarskap. Man kan behöva det nu i slutet av matchen. Men än så länge ser det ut som att vi har full kontroll. Jag kommer gå ner till borta formationen. Bli lite mer konservativ. Det kanske är fel. Kanske låter dem komma in lite mer i matchen. Men jag tror ändå vi ska kunna kontra in någonting. Här kommer Josef Erabi. Som inte kan få tag i den bollen med Jävla som har varit pigg. Josef Erabi kan han inte låna i mitten. Och det gör han också. Andreas Vidén gör sitt första mål för säsongen. Är det första målet för Sleipner? Nej, han gjorde några mål för säsongen. Han har inte gjort några i den i alla fall. Så första målet för Andreas Vidén. Som var vår lagkapten i en säsong. Jättefint. Jättefint. Och nu ligger vi 9 poäng från tredjeplatsen. Med inte jättemånga matcher kvar. Det är väl 7 matcher kvar tror jag. Och vi ser ju ruggigt bra ut. Jag tror vi möter Jönköping snart eventuellt. Men tiden tickar upp mot 92. Som är matchens sista minut. Och Östers fick ett sista läge där. Men det kändes inte heller riktigt nära. Och vi kommer få alla 3 poängen. Det vilket känns... Så ja, 3 poäng. Filip Andersson bäst på planen. En genomgående, väldigt bra insats där jag tycker Östers IF inte har någon chans överhuvudtaget egentligen. Och vi har en till match i det här avsnittet. Nu möter vi Jönköping Södra också. Så det blir Norrby och sen blir det Jönköping Södra. Och då kanske vi redan har säkrat. Så vi får se om det blir några fler avsnitt den här säsongen. Skulle det vara så att vi säkrar uppflyttning så kanske jag spelar sista matchen på säsongen. Och sen snackar vi lite om... Så jag vågar snart säga att Allsvenskans serie är nästan klart ut. Man ska inte jinxa det, men det känns för bra. Men en match i taget. Well, detta är lite av ett problem. Jävla har kallat tillbaka Khalifa Jävla. Anledningen till att han har blivit tillbakakallad är att vi inte har spelat honom som ytter. Vilket jag tycker sånt där är så bullshit. Men jag kunde inte spela honom som ytter. Det funkar inte taktiken. Jag har testat några gånger men det är inte tillräckligt bra. Så att tyvärr, Khalifa Jävla går tillbaka till Jävla och nu blir vi en man ännu mindre på offensiv mitt. Så att, lite lurigt. De enda ändringarna till den här matchen är att Svanlede Farnberg kom in istället för då Jaula som har gått tillbaka till Gävle. Bilgek ut på lite mer en hög position. Hedelin Angelin kom in istället för Roberto Vångal. Vi är lite trötta med Jakob. Jag kan liksom inte peta Filip Andersson just nu. Han får bli skadad helt enkelt. Då vilar jag honom. Men just nu är han för bra för att vilas. Vi måste bara ta en vinst i taget och jag kommer... Inte gå ner till vår bortaformation med tanke på att vi möter Norrby som ligger på en 14:e plats så tycker jag att vi ska kunna spela en lite mer positiv fotboll. Även på bortaplan. Och här kommer Vendin Thomasson med en hörna och den går i kryssribban nicken från Karl Värme tror jag det var. Och det är där han är så farlig. Ännu en offensiv fast situation. Denna gången över till Hedelin Angelin som kommer... In istället för Vångal. Och kolla dansen. Oj, vilken jäkla kick i slutet. Ja, det är en underbar positiv miljö i laget just nu. Alla spelar fantastisk fin fotboll och det rullar på något fantastiskt och det känns otroligt skönt att leda över Norrby och se att de åker ner på 16:e positionen efter att de snodde alla spelare för oss. Var det Sabo som vi försöker få? Nej, jag kommer inte ihåg ens vem det var. Så lite bryr jag mig om honom just nu. Men just där och då var det tungt. Riktigt tungt. Och här kommer vi igen. Det känns som att 2-0 ligger nära Noel Sergel i stolpen. Och
Lindén kan inte stötta in returen, men 2-0 ligger i luften nu. Det ligger i luften som ett sent vårregn i maj. Svanberg försöker hitta in till Lindén i boxen, men får bara tillbaka den. Norrby har ingenting just nu. Varela, Filip Andersson finns alltid i en bra position här, men istället går den långt och inte till någon, men vi vinner tillbaka den. Och nu har Filip Andersson den, försöker hitta Bilgek i djupet. Vi får tillbaka den, de bara rensar och vi bara öser på. Svante Karlsson ut på högerkanten, kan han hitta in med en liten lurig boll till någon i boxen. Det kan han inte, Filip Andersson. Åh, vilken boll till Svante. Åh, vilken boll till Svante. Åh, vilken spel. Oj, oj, oj. Vad är det för snuskig boll från Filip Andersson till Svante Karlsson? Och Svante Karlsson, alltså, vad jag hade velat göra honom till en permanent värvning när vi går upp i all... när vi går upp till, i allsvenska. Nej, men det är en otrolig högerback vi har där. Eller Hammarby har det. Otrolig, men jag vet inte om han är riktigt. Oj, Wendin Thomasson. Oj, oj, oj. Norrby-spelaren var upp och köpte varmkorv. Vad är det som hände? 3-0 innan halvtid. Och Noel Sergel gör sitt andra mål. Kolla här. Kolla på Wendin Thomasson. Oop! Vad är Sabo på väg? Oh, vad fint det är när det, FM går bra. Och vi ser ju otroligt dominanta ut i den här matchen. Och det känns som att 4-0 kommer här. Det känns som att vi inte kan missa just nu. Wendin Thomasson spelar sin bästa match på väldigt, väldigt länge. Noel Sergel försöker hitta Lindén. Här kanske Norrby kan hitta på någonting. Här kanske Norrby från absolut ingenting kan hitta på någonting. De har bollen mer än vad de haft på hela matchen i stort sett. Men den här bollen har vi. Farnberg, Filip Andersson, upp till Bilgek, och sen kommer Lindén i djupet. Målvakten är ingenstans. Och 4-0. Det är ett målkalas. Det är ett målkalas. Randigt är kul. Randigt är roligt. Jag vet inte riktigt vad målvakten gör. Men ja, det ser ut som ett lag som håller på att åka ur. Och vi är ju helt dominanta. Jag kommer nog försöka ta ut Filip Andersson om vi har någon spelare där som kan spela. Kronvall kan spela där. Jag tror som sagt inte att Sleipner kommer komma tillbaka från det här underläget. Och det gör nog väldigt, alltså vi kan nog, jag ser att Jönköping verkar inte vinna sin match. Jag spelar oavgjort mot Sundsvall just nu. Skulle nog kunna säkra uppflyttning i nästa match. Jag vet inte om det är exakt matematiskt, men ja, rent liksom praktiskt så känns som att vi är nära nu. Hedelin, Angelin, Karlsson till Filip Andersson, och vi ser så lugna ut. Vi tar det lugnt, vi hittar spelare, och nu vet vi att vi leder med 4-0, så vi behöver inte stressa precis. Bilgek, Hedelin, Angelin, Filip Andersson, som vi, Filip Andersson till Bilgek. Gud, vad var det för liten stön? Lindén, Farnberg. Och han försöker curla in den från långt. Det är gott självförtroende bland spelarna. Jag tänkte ta ut Filip Andersson nu, eller få lite välförtjänt vila in med Oskar Kronvall, Josef Rabe istället för Noel Sergel. Och sen drar vi in Karl Värme, tar vi ut in med Hillgren och in med Vångahl istället för Hedelin Angelin, också en spelare som jag hade velat i alla fall låna tillbaka nästa säsong. Så vi får se lite vad vi gör. Jag har ju de två som favoriter, Svante och Hedelin Angelin. Hillgren då? Ska vi göra ett mål till? Nu har vi ett litet byten. Man vet hur det kan gå. De kan ha svårt att komma in i matchtempot. Men Josef Erabi ser lite sugen. Alltså, vad är det? Alltså, vad är det de håller på med? Jag vet inte vad som händer. Hattaja och beers. Ja, du har haft lite för många beers i kroppen inför den här matchen. Och det är som att de ger oss målen. Och Norrby ser ruggigt dåliga ut. Vi värvade ju deras striker inför säsongen. Josef Rabi och mål mot sin gamla klubb. Och där är jag 5-0. Och det är för enkelt för oss. Det känns som att vi är typ lite redo för allsvenskan. 24 matcher spelade och vi leder med 11 poäng. När blir det egentligen när blir det klart, kan man undra. Hur kan supportrarna vara B-? Vi dominerar Superettan. Fansen är tillfreds med det arbete som görs för klubben. Det enda, de är besvikna med 0-0-matchen i svenska Superettan mot Östersund. Fansen är glada över att så många spelare är i så bra form just nu. C+, och absolut, absolut. De är kritiska. Styrelsen älskar mig. Jag är oåtkomlig. Norrby trillar ner på nedflyttningsplats. Det är ingenting jag kommer gråta över. Noah Lindén, så otroligt bra.
precis fått ett nytt kontrakt, erbjuden till sig i alla fall. Han kommer väl troligtvis acceptera. Men nu är det nästa match, den stora, mot Jönköping på bortaplan. Let's go. Okej, vi kommer inte kunna säkra upplyftningen om vi vinner den här matchen, men i praktiken är det ju i stort sett säkert. Och jag känner faktiskt inte, tror jag, för att ändra någonting eftersom den här formationen med de här spelarna funkade så bra förra matchen. Så jag kommer spela exakt likadant, förhoppningsvis går det vägen. Annars har vi lite byten att göra på bänken. Abdiakim Ali är där, Kronwall är där, Hilgren är där, Erabi där, Ljungberg där, Vångal och Bäckstrand tillbaka från skada. Men förhoppningsvis kan vi ta tredje vinsten i det här avsnittet. Och det hade varit fint. Och jag vet, jag trodde, jag frågade om våfflor versus pannkakor och jag trodde det skulle vara en jordskredsseger för pannkakor. Men hör och häpna, jag har sett mycket svar av våfflor. Alltså, jag gjorde samma undersökning på min Instagram. Och våfflor vann. Våfflor vann. Jag är helt förbluffad. Alltså jag kan inte tänka tanken att välja våfflor över pannkakor personligen. Alltså det här... De är så kletiga och lite frasiga, precis sådär lagom. Våfflor är bara torrt och för frasigt. Saker kan vara för frasigt. Men vi har en höjdpunkt här. Än så länge har Lindén. Lindén försöker göra nästan allt han kan där för att få med sig bollen. Jönköping har inte haft ett enda skott i matchen än så länge. Vi har väl haft typ 6 skott, så att det verkar vara vi som i alla fall kontrollera matchen. Och Sergel, jag trodde du skulle få rött där. Lindén, kom igen då, visa någonting. Vendin Tomasson. Och vi har gått in i riktigt bra form. Och jag vet, det känns farligt direkt när Filip Andersson får bollen på mitten. Men här behöver vi inte honom, här behöver ni honom inte. Birjan Bilge, kom in i boxen. Inlägg från Lindén. Och vi leder matchen med 1-0 efter 29 minuter. Och jag kan inte se ett enda lag som stoppar oss den här säsongen. Så bra är vi, så bra är vi. Kom igen nu, 2-0. Lång boll upp till Svalede Farnberg som är före sin försvarare Sergel. Alltså, jag önskar, vad jag önskar typ nu att vi hade honom nästa säsong, för att han ser så säker ut när han kommer i lägena. Men jag tror vi ska kunna hitta något liknande. Det tror jag verkligen. Men jag gillar att han tar det lite lugnt här. Han springer inte för långt. Han liksom springer lite efter försvararna, om man säger så. Jag är trött, okej. Ni fattar vad jag menar, att han hänger kvar lite. Så att han lurar försvararna lite och sen kommer han mellan försvararna och mittfältarna. Och sen bara placerar han in bollen. Chefskiss. Och leder med 2-0. Jag hoppas att vi ska hålla det här in till halvtid. Eventuellt göra 3-0, men det är Jönköping som har bollen. Jag hoppas att vårt försvar kan hålla dem borta, men det här är ett farligt läge. Och det är en bra boll in till Videll som ska göra någonting bättre där. Det gör han inte, tack Gud. Tack och lov, så säger jag. Vi kommer gå in i civil andra halvlek bara lite mer defensivt i en borta formation. Och så ser vi om vi bara kan hålla första 10 minuter, 15 minuter nu, och sen tror jag vi kommer gå tillbaka till vår hemmaformation. Här kommer en hörna och den går bort mot Karl Värme som nickar i ribban och sen går den utanför. Det är en pigg start på andra halvlek. 11 poäng ner till tredje platsen. It smells like promotion. Om ni vet den mimen, det vet ni säkert. It smells like promotion. Kom igen då, Värme. Oj, till Lindén. Okej, det var inte jättebra. Men jag är inte så nervös för att de ska skapa någonting. Nu kanske de gör det, men jag tycker vi känns så otroligt stabila. Här kommer dock Videll och de har ju faktiskt haft ett underläge som de skulle i alla fall ha fått på mål. Och då hade kunnat stå 2-1. Eventuellt 2-2 snart. Och in till Videll som nickar i kryssribban. Och nu har vi 2 ramträffar i andra halvlek från Nick Var. Jag kommer nu gå upp på hemmaformationen igen. Försöka döda den här matchen totalt med ett 3-0 mål. Ta ut Sergel, in med Josef Erabi. Så ser vi om vi kan kontra eller in någonting. Vi har ju bollinnehavet, vi har XG och just nu skapar Jönköping Söder absolut ingenting. Det ser väldigt lovande ut. Men här kommer de. Eventuellt bältar ut på högerkanten. Varela bryter jättebra och nu kommer vi Erabi. Lite dålig boll av Erabi. Och det där kändes offside. Det är inte offside. Backman. Jag gissar på att det är Viktor Backman. Och vilket mål han gör. Och vilken vinkel vi satt här för att se målet. Kommer gå ner på defensiv nu. Snälla.
för allt som är vackert i världen. Låt dem inte göra 2-2 nu. Våra mittbackar är jättetrötta. Jag borde säkert göra lite byten. Svante Karlsson har faktiskt varit dålig i matchen, tyvärr. Nu känns det som att det känns som att Jönköping Södra kommer skapa någonting här. Våra mittbackar är alldeles för trötta, men här kommer vi Varela. Kan Bilgek vinna där? Det gör han. Josef Rabi är fri. Josef Rabi chippar mål. Oh, jag var säker på att han var inne. Kom igen, lite byten. Måste byta ut Svante Karlsson, in med Oskar Kronvall på högerbacken. Han kan inte riktigt spela där, men jag tror att det kommer vara tillräckligt. In med Vångahl som mittback, och så tar vi ut Julius Valhed, in med Bäckstrand och även in med Ljungberg istället för Neo Lindén. Bara lite pigga ben. Vi måste hålla ut sista minuterna här för att få de här ovärdeliga tre poängen och verkligen förstöra för Jönköping i deras jakt på i alla fall uppflyttningskval. Jag vill ju absolut inte komma en kvalplats. Gud vad läskigt att möta ett allsvenskt lag i en sån match. Ljungberg, Vångahl, det är oftast att allsvenska laget vinner de matcherna. Kom igen, låt dem inte kontra. Filip Andersson vinner tillbaka den snyggt. Ljungberg kan inte få tag i den där bollen. Och Jönköping Södra har bollen med 20 sekunder kvar av matchen och vi vinner tillbaka den. Det här ska väl bli ett läge för oss. Ljungberg in till Rabi och det är offside. Men jag tror att that was all that she wrote. Och vi... blås doma. Blås. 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 Rabi, ska vi göra ett mål? Nej, domaren blåser. Det är 2-1 i den här otroligt, otroligt viktiga matchen. Och vi vinner både över Östers IF och Jönköping. Eller var det oavgjort mot Östers? Det kanske till och med var oavgjort, men jag bara kände att det var som en vinst. Nej, vi vann i Östers. Så att det är en vinst. Vi har 5 matcher kvar, vi leder ligan med 11 poäng. Så att jag kan inte tänka mig att vi kommer tappa det här. Men vi kommer tillbaka till kanske de 2 sista matcherna av säsongen. Eller sista, jag tror att det redan är klart innan de 2 sista. Även innan den sista egentligen. Men tack för att ni har tittat. Gilla gärna videon. Det hjälper kanalen ofantligt mycket. Kan vi nå 30 likes? Det hade gjort mig väldigt glad. Och det tar bara en sekund. Bara klicka på like-knappen. Lämna en fin kommentar. Och prenumerera på kanalen. Så får ni ha det jättefint. Ta hand om er. Sprid kärlek. Och ja, var snälla.